Klockan har blivit 20 över 9 till och det är cirka 20 minuter före timmen. Vi vill besittande med säkerhetsbälte fastspänt, lämna mittgång samt nödutgången fria från allt bagage tills dess att planet har stannat helt och symbolen med säkerhetsbältet har släckt. Och vi ber sen när det är dags med öppna handsillar att ingenting faller ut, att ni ser upp för det och titta i storcykeln